Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend. Ny säsong och nya insatser. Ja, det ska bli kul att SHL drar igång här. Så vi är taggade, så det längtar till lag. Det här CHL-matchen, det här, det såg inte ut att vara det där riktiga sticket dit. Men nu kommer det att hända grejer här när det drar igång på allvar. Ja, förhoppningsvis. Vi är inte speciellt nöjda med våra insatser hittills. Känns inte som att vi har varit där riktigt helt hundra. Det ska bli ändå för att vi hade en... Träningen börjar lite så där idag efter 2 dagar ledigt, men sen steppar vi upp. Så det är skönt att få köra ut sig lite. Vad har du för tankar inför säsongen? Men det ska bli kul. Jag menar, det är en jäkla utmaning att vara igen mästare och gå in i säsongen med det i baken. Nu vet man någonstans vad det är som krävs för att vinna, och det ska bli kul. Och du är en av nyckelspelarna här också. Är det plus 20 mål som gäller i år, eller? Ja, förhoppningsvis. Jag vill bidra på det viset och många andra sätt också. Så kan jag hjälpa laget med plus 20, så vore det bra. Ja, Henrik Björklund tillbaka här där du är nästan uppväxt. Jo, men det är ju. Så ja, härligt. Många ur din generation som har gått riktigt bra, den gamla klassiska 90-generationen. Jo, men vi är många som hänger i. Så är det. På en ganska hög nivå också. Så det är... Ja, något hade vi då i alla fall. Ja, vad har du för några tankar när du inför den här säsongen? Fantastiskt kul att vara tillbaka. Det är ju såklart en ny tändning och med ett steg upp. Och sen att komma tillbaka just hit är ju fantastiskt kul. Höga förväntningar på mig själv och på laget, så det ska bli kul. Du har ju åkt runt och varit lite king där i Allsvenskan i många, många år. Kommer du förändra ditt spel någonting här? Mitt spel har ju varit att alltid ligga i bräschen och vara den som vill gasa hårdast. Liksom. Så åka runt och vara king vet jag inte, utan det, jag har försökt att slita på och det vill jag fortsätta göra här. Så kommer det krävas lite mer här i varje situation och för att komma till lägen och få pilla dit den. Det gäller att göra jobbet och så kan man nog kunna... Pilla in det här också. Men jag menar att du har ju varit en av de ledande spelarna där, eller de spelade i Allsvenskan under åren, och du kommer få en stor roll här också, känns det som, i powerplay och vara lite obekväm för motståndarna. Jo, men precis, jag ska ju ta med mig samma spel som jag har haft. Sen är det såklart vissa saker som man behöver slipa lite på. Lite bättre styrka på pucken och inte ge bort. Det är klart att man har kunnat halvchansa lite tidigare kanske i vissa lägen. Det gäller att vara mer noggrann här och jobba hårt för lägena. Lördag fullsatt hall, det blir ståpäls. Ja, men verkligen. Det har ju varit kul att komma igång med matcher och så här innan nu, men det kommer bli något helt annat på lördag. Du har ju sprungit runt här och sett på de stora killarna. Nu är du där. Jo, men precis. Var ju här redan senast i våras liksom, och gick på varje match. Så då fick man lite mer smak, så det ska bli kul. Axel Bergqvist, ny här i Färjestad, hur har den första tiden varit? Jättebra tycker jag. Ända sedan jag kom så har det känts som hemma sen första dag, både här på hallen och i stan, så att jag trivs jättebra. Kommer från Leksand, spelar i Mora och hade gott om poäng i Allsvenskan förra året. Ja, precis. Vi fick till det rätt så bra till slut i Mora där, och det gick bra för både mig och laget på slutet, men det var lite trög startade i början. Det är ju möjligheter här att få spela högt upp i laget. Det finns mycket tid att vara med och dela på. Absolut, och det gäller att köra varje dag och visa att man ska vara där uppe. Och själv då, vad kan du berätta vad du är för någon typ av spelare? Ja, men jag skulle väl säga att jag är en spelande back. Gillar att hålla i pucken. Mina styrkor ligger väl i offensiven och passningsspel och spelsinne. Har det varit hårdare tryck i träningarna här än vad det har varit i Mora? Ja, men det tycker jag. Det måste jag säga, absolut. Bra och tuff intensitet på träningarna. Alla kör 100, så att, ja, men det var det bra. Hur är läget så när det är några dagar för start?
Ja, men det är väl bra tycker jag. Vi ser fram emot att dra igång. Förhoppningsvis bra stämning i arenan på lördag. Och jag tror alla har gått och väntat här ett tag nu. Så att, det ska bli kul att dra igång. Hur många dagar tog du ledigt efter guldet? Ja, det blev ju inte så många. För det var ju snabbt på med en ny säsong. Och Valle ringde och undrade hur vi skulle göra med spelare och sådär. Så att några dagar blev det vi fick fira och sådär. Men sen var det ganska snabbt in i en ny säsong. Mm, lite kortare än vad det brukar vara. Hur har det påverkat tror du? Nej men det var väl just att vi fick lite kortare kanske försäsongsperiod och bygga upp kropparna och sådär så att, men de är ju bra tränade i grunden nu för tiden så det är inte så, jag tror att vi kommer stå väl rustade ändå. Mm, det är ju en del spelare som har försvunnit, det finns istid att hämta här på en del håll. Ja men så är det ju, absolut, vi har ju såklart tappat några viktiga spelare som var med och vann. Så att det gäller ju att några andra steppar upp och tar några av dem som var här i fjol kommer vilja ha mer istid och så har vi några nya från allsvenska kanske framförallt som ska slå sig in och vill ha minuter också så att det blir en spännande kamp. Mm, och powerplayer också, vi såg Pocka här på en point och så vi såg Glänström på den andra pointen. Ja, och det är väl två av våra stöttebackar får man säga. Så att de har gjort det bra bägge två och har ju lite olika kvaliteter. Teddan är lite mer rörlig kanske och sådär och Pocka med sin passningskvalitet och skott. Så att vi tror de kommer hjälpa oss. Mm, det såg sådär ut i Champions Hockey League. Det finns lite grann att göra de här sista dagarna. Ja, men det gör det absolut. Det blir lite annan hockey också. Lite mer längs sargerna, lite mer kamp. Man möter större och mer rutinerade spelare så det blir liksom, SHL är väldigt skridskostark och mycket fram och tillbaka, lite mer stationärt spel kanske i internationellt. Men jag menar vi har tagit 9 poäng av 12 möjliga, satt oss i ett bra läge i CHL så att nu lägger vi det till handlingarna här några veckor och så får vi fokusera på SHL och sen har vi väl CHL igen här om x antal veckor. Spännande målvaktspar. Ja, absolut. De jagar varann. Matt vill ju slå sig in som en toppmålvakt i SHL och Europa. Och Dennis jagar underifrån och blir precis draftad och hade ju en bra slut på säsongen i fjol när han väl fick chansen. Så att, det blir spännande att följa dem och vi känner oss trygga med det paret. Mm. Backsidan här, du tappar ju Virtanen, tappar Albert. Wikstrand kommer det många minuter där. Vilka är det som tar dem? Ja, nej, men så är det ju. Men vi fick ju in Pocka, som sagt. Lennström blir ju kvar också. Och sen tror jag att, jag menar, Joel Nyström, Betor äldre, han vill garanterat spela mer. Jag tycker Bergqvist och Thornberg som kommer från Allsvenskan kommer ju vilja slå sig in i SHL. Anton Berglund har ju tagit stora steg framåt tycker jag. Och Göransson och Max Lindroth är väl relativt stabila SHL-backar så att vi får väl se, de får tävla om det lite precis som på forwardsidan, att det är några unga som vill ha mer minuter och några lite mer etablerade som behöver försvara sin plats. Två kanoncentra blir du av med här också som drev spelet för dig här, hur ska du ersätta detta? Ja, vi har ju flyttat in Ejdsell och så kom ju Westfält och nu kommer Remielli också så att det är klart att det är inte på förhand lika säkra kort kanske på det sättet som Della Rose och Rydahl var, men jag menar Della och Rydahl hjälpte oss ju såklart, men vi tror vi får in kanske lite mer spelskicklighet så att vi får se, det är klart det är stora skor att fylla men det är en bra utmaning och det är många andra runt omkring också som ska hjälpa till. Remiel, jag har inte varit här så länge, vad långt fram är han? Jag tycker han ser bättre ut för varje dag som går. Nu är jetlaggen borta här sedan några dagar och han kommer in i det mer och mer. Så det stora grejen är väl med att komma in med stora isen och hur mycket tid man får och hur mycket tid man ska använda också och inte bli långsam i spelet. Så att, men att han kommer hjälpa oss, det tror jag vi är alla överens om. Mm. Ni tittar, det är någonting kanske 6 lag där uppe som man känner kan vinna. Det är rätt så jämnt där uppe, det är någon placering hit och dit och... Ja, verkligen. Vi var ju på upptaktsträff igår. Jag tror det var 14 lag ville gå till slutspel som är topp 10 då. Och det blir ju svårt. Det är 4 lag som kommer missa och det var väl 9 lag som ville topp 6. Så att det kommer bli tajt, små marginaler. Ligan ser ju bättre ut än någonsin och speciellt de lagen som var under oss 7 och neråt i fjol tycker jag ser ju betydligt bättre ut. Så att det blir tufft, det blir tajt så att det gäller att vara redo på lördag. Det är lite skönare om man börjar bra säsongen också och får lite arbetsro. Ja, men så är det ju. Absolut. Starten är viktig just för att få liksom arbeta in nya spelare och så här också. Så att vi får se till att vara redo på lördag helt enkelt. Andra nycklar då, som du ser inför säsongen?
Nej, men att vi, jag menar, den här dagliga verksamheten och att vi orkar hålla uppe träningskvaliteten och att vi orkar köra på matcherna, det är väl A och O. Och sen ska man ju helst ha lite tur med skador och hålla sina nyckelspelare skadefria och ha lite marginaler med sig. Och sen någon av målvakterna får gärna steppa upp och göra succé också. Du har bearbetat guldet nu inför det här som kommer. Ja, det har man. Det är en ny säsong, nya poäng på spel och man vill göra en resa igen med detta laget. En ovan situation kanske. Du har kanske varit med som regerande mästare i en ny säsong. Ja, inte i SHL. Sen har jag varit med innan när jag vunnit. Man förlorat någon final innan också. Så att, jag har varit med en del ändå, men inget SM-guld innan. Och det är väl nu man vet ju vad som krävs. Men just att få edgen på det från början här, det är väl det vi måste försöka att få arbetssatsen korrekt. Och skulle det inte gå vägen i början kanske med något resultat, så slänger arbetssatsen där, så är det på rätt väg. Det var lite kom sa det här med Champions League tycker jag. Men nu ser det upp i nivå och ni har haft en bra försäsong. Ja, det tycker jag. Träningsmatcherna mot SHL-lagen har vi spelat bra tycker jag. Bästa kanske var mot Malmö rent strukturmässigt. Och här hemma så blir det mycket studsande puckar och det är likadant på bortaplan i CHL. Så att det blev lite mer fritt europeiskt spel om man säger. Så tillbaka till grunderna lite här för oss. Men ni ska vara med där uppe? Ja, det ska vi. Det är ju målet för oss. Och, jag menar, i år som sagt så är det så ovisst att veta. Vi har inget riktigt bottenskikt och inget riktigt toppenskikt. Så att det gäller att hänga med från start. Ja, Theodor Landström, nyckelspelare här under våren. Här. Nu är det nya takter som gäller. Ja, nu är det ny säsong. Nya takter och nu är det andra lag som jagar oss. Så det är bara att vara beredd från starter. Lite speciellt för dig här under våren. Här. Hur var det att träna då? Under våren eller så? Ja, du väntar på att allting skulle bli klart. Ja, det gick helt okej. Jag bara tränade på och väntade på svar helt enkelt. Och sen till slut blev det klart och jag joinade laget. Så ja, det var en skön känsla när det blev klart. Jättestor roll igen här då. Och det har ju försvunnit en del minuter på Albert till exempel och Virtanen. Ja, man vill ju ha så många minuter man kan få. Så det är bara att ta vara på det man får och försöka göra det bästa situationen här. Om du ser på laget då och på träningarna här, och så, vad tänker du målsättning? Vi sätter såklart målen väldigt högt. Vi vill gå ut och vinna varje match och det kommer alltid vara vårt mål. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend.